är det fritt för er att ställa frågor. Både till Pavel och till mig då. Via Pavel och via Bill. Pavel, du säger att problemen är inte lösta. Vad är det som talar för att du stannar längre denna gången än förra gången? Kan du återvända igen till Tjeckien? Da man bringt dann der Tante der Provinz hat, wo ich einmal mit der Familie mit dem Schirrische Provinz ist, dann die Frau mit dem Minna gespielt wurde, alle und dann blieb da so etwas zum wenn ich sehe, okay, wo das Tari wo das Ustava Dusche, aber die Frau schon gut alles ist. Und bitte, kann ich das Ustava Schneska, Dusche, kann ich ja dann familjen, han har inte skilt sig från sin fru, det har han inte gjort. Men han anser att problemet är löst i så pass mycket att han kan fokusera på att spela fotboll och inget annat, så att säga. Ola, du är någonstans efter det. Knäl du ändå drag på något, det är ju ändå som är något tillåten saken, men det är ju arbetsvägar som man ska vara petig. Är den situationen mellan oss och Pavel, vad det är det, den diskussionen håller vi oss själva, det är ingenting som vi diskuterar. Men någon form av sanktion mot det? Vi har diskuterat det här och vi har gjort en uppgörelse om detta. Jag har väl kontakt, det får så. Över hela säsongen noll, om det är noll. Ja, det är noll. Tvärtom. Vi har samma hållning oavsett vilken spelare eller mot. Det är klart som arbetsgivare att någon som tar skatt av den familjen. Sen blir det naturligtvis att situationen blir lite annorlunda för en spelare då som inte har sin familj där utan undrar mig. Även om folk bara drar utan att säga nyss. Vi hade ju ändå en diskussion om det i det första läget och vi har haft en bra dialog. Han är glad att han är tillbaks, han själv. Och han nu tänker han på hur ska han träna upp sig och få en plats i laget, så att säga, och prestera bra som han gjort innan. Det är hans tanke just nu. Ola, är det någonting som ni vet liksom, då att ni inte tror att detta ska hända igen? Tidigare har ni fått några sådana försäkringar eller någon sorts utfästelse. Det har ju hänt två gånger att de har gjort den här ordet. Någonting finns ju inte, men alla våra spelare har ett avtal och kontrakt som de vet att de ska följa i det här. Och sen vilka situationer som kan uppstå i framtiden, det kan ju inte vi se igenom. Utan vi har pratat igenom den här uppkomna situationen och vi har förståelse för varandra.
om jag förstår som det händer igen. Kan svara på vad som händer i en framtid. Är vi nöjda av blåten eller? Jag är så mått att jag vill gärna göra det här avgivet nu. Det är kanske fler som vill misstänka. Alla vill. Jag misstänker det. Om vi säger att den officiella delen här med det är slut så står vi till respektivet förfogande. Och det är panikrott om verket. Tack.